Ja, titeln är Den sårade divan. Och det är en väldigt spännande bok. tycker jag, man är kuslig att läsa. Den handlar alltså om tre framförallt tre kvinnor, tre kvinnliga konstnärer författare som alla tre får diagnoser och vistas en stor del av sitt liv på mentalsjukhus. Och det är Agnes von Krusenstjerna, Sigrid Hjertén och Nelly Sachs. Nelly Sachs fick Nobelpriset 1996. 66. Förlåt, 66 eh, förstås. Eh, välkommen hit, Karin Johannesson som har skrivit den här boken. och Gjort på ett väldigt speciellt sätt. Du har också lagt dina egna tankar och mm. känslor i kursiverad text. Mm. emellan. För det här är ju verkligen tolkningar av människor också, mm. diagnoser. Mm. Jo, särskilt i akademiska sammanhang så tror jag att det här är rätt ovanligt att lägga in sina subjektiva tankar. och, och Jag lägger också in mina sub stiva, äh, subjektiva Subjektiv. känslor. Eh, det jag känner när jag betraktar det här materialet. Men jag gör det ju sparsamt. Mm. Eh, det hoppas jag att du har mm. sett. Eh, Men de är ändå viktiga på ja, något sätt. Ja, de är viktiga. Eh, därför att jag anser att gränsen måste lösas upp. mellan Man, man är aldrig så objektiv som man inbillar sig vara mm. och som man bör vara som vetenskaplig person, som jag ju ändå är. Man, man får väldigt blandade känslor. Det är tre olika kvinnohöden. Mm. Tre väldigt begåvade kvinnor, som varav en får sedan Nobelpriset. Och de, är, eh, de vill inte vara som man ska vara på den tiden när de växer upp. Mm. De är födda på 1800-talet. Mm. Slutet av 1800-talet. Ja. Mm. Och Där fanns det en ganska uniform bild av hur en kvinna ska mm. vara. Hon ska vara hemma och hålla sig tyst. Och, mm. Håll käften och var söt, skrev Vita Andersson en mm. gång i Poeten. Mm. Och Det är verkligen så här. Mm. Och Det är ju temat för den här... Jag kallar det här en undersökning. Mm. Så jag undersöker ju gränserna mellan... De kvinnliga gränserna det att fortfarande räknas som normal. Mm. Och hur, hur, hur utlevande, hur utåtagerande hur grandios, hur udda, hur bizarr kan man vara och fortfarande kalla sig normal? Och hur mycket tålen en samtid? Mm. Det är ju såna frågor som jag väcker i den här boken. och diskuterar i den här och boken. Då får man ju absolut en känsla av att... Det är patriarkaliska glasögon som man tittar på de här kvinnorna. Uh -huh. och då behöver man inte vara så mycket utlevande Nej. när man är kvinna för att bli betraktad Nej, som galen inte. Nej. och spärras in. Om mm. man tar en i taget, för de är så skilda, de här ödena. Och det finns ju ändå gemensamheter. Om man tar Agnes von som eh, Det finns ju många epitet kring henne. Från omvärlden, hysterisk, elak sexuellt utlevande, matvägran, och en besvärlig patient. Mm. Hon, hon var ju det, men hon spelar ju med sin diagnos. Mm. också. Hon älskar sin diagnos. Hon har ju diagnosen hysteri. Mm. Och hon insisterar på att, att få behålla den diagnosen genom hela sin vandring ut och in på mentalsjukhus. Och hon väljer ju ofta själv när hon ska ta in på, eller när hon bli intagen på Beckomberga för det är där hon vistas under slutet av sin, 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 sitt liv. Men hon, hon spelar ju verkligen med sin diagnos. Alltså hon bestämmer själv när hon blir intagen, Hon bestämmer själv över sina behandlingar och hon, och hon bestämmer själv över sina placeringar, var på Beckomberga. Hon känner att när hon vill rasa ut, som hon kallar det för, då begär hon förflyttning till stormen, och hon får allt det som hon vill. Och Hon kör och ruschar med Både läkarna och personalen, och hon ligger i de här långbaden. Hon kan ligga i badet 36 timmar om dygnet. Nej, 36 timmar i taget. Och Spana in Och Då röker hon cigaretter, och jag har en känsla av att hon spanar in... eller Jag vet att hon spanar in personalen med nästan journalistisk blick och väldigt sexistiska kommentarer. Och Det är väldigt underligt, eftersom det är en kvinna det handlar om. Men jag vill ändå kalla henne för sexistisk. därför att Hon, hon, hon kan ju kommentera personalens brist på sexighet helt öppet. Mm. Och Sen kan hon efteråt ångra sitt utlevande beteende och bjuda på choklad. Och, eh, mm. ja, så att Hon kanar verkligen mellan ytterlighetstillstånd. Mm. Jag hittade ju hemma, jag fick den här i present, i födelsedagspresent från ett antikvariat. Och När jag skulle träffa dig så föll min blick där på den här boken. Det är Agnes från Krusenstjernas bok Nunnornas hus. som du väl kände till. Och väl kände Det finns också en dedikation från henne som man ju undrar lite över. För det, man vet ju så mycket mer än att... Till min medbroder på parnassernas hus. Till min medbroder eh, på parnassen, Johannes. Eh, och så skriver hon eh, att hon hoppas att de här ska vara en bok som han tycker om. och så vidare. Vi har den här inskriptionen. Vi ska se, här står det. Ja, dessa dikter som han sagt mig värdera, skriver hon själv. 18, eller 8 november 1937. Och jag bara ville läsa några rader här kort hur klarsynt hon är i sin mm. diagnos. Sin ja, hon är då. Den heter Sjukhussal. Hon skriver dikter, och det är ett kapitel som heter Sjukhussal. Är jag... Eh, är jag preokox eller hysteri? Är jag manisk eller depressiv? Har jag tagit morfin? Är jag full av vin? eller utav idioti, skriver mm. hon bland annat. Mm. Det är typiskt för henne, den här dubbelblicken och den här självmedvetenheten och den här förmågan att hela tiden iaktta sig själv och resonera kring sig själv. Mm. Den, den, är, den är väldigt typiskt. själv. Ja, just det. Du, om man tar eh, Sigrid Kjertén, som ju, precis som Agnes från krusenskärna blev lobotomerad det blev inte hämst det också. Det är bara, bara Sigrid som blir det. Men det är så obehaglig historia med mm. hennes hur hon slutade sina dagar. Men innan det så måste man ju bara sätta ner på kartan att hon var gift med Isak Grunnevald, ett svårt äktenskap kan man säga att det var det. Mm. Ja. Och hon var också väldigt utlevande och en väldigt duktig konstnär ja. vars eftermäle har blivit mycket finare. Efteråt. Ja, alltså hon var ju hårt kritiserad av vissa i sin samtid. Alltså hon, hon råkade ju väldigt illa ut för manliga recensenter alltså när hon ställde ut sin konst. Eh, och de förstod ju inte hennes modernistiska sätt att måla. De förstod inte ens hennes formspråk hennes kolorit, Den är ju enastående. tycker vi idag. Eh, men eh, det är ju en väldigt tragisk historia, Sigrid Hjerténs mm. liv. Därför att hon föds ju... Och hon, och hennes mamma dör när hon är två år gammal. Och hon, hämtar sig aldrig riktigt från, från den svåra livserfarenheten. Hon är ju inte medveten om vad som händer henne när, när hon bara är två år. Men sedan så så är hon ju hemmad genom hela sitt liv och misstänksam. Och, och, och det stegrar tillståndet mot paranoia. Eh, hon är också svårt psykosomatisk alltså i den meningen att hon förlägger sin psykiska smärta till kroppen. För, och det är ett väldigt bra exempel på, på en, denna process hur man, gör, hur man gör för att lindra den psykiska smärtan. Men sedan så tar hon igen på Beckomberga och så lever hon i Paris, och Isaac Grynevall kommer inte dit fast hon ber honom. utan Han kompenserar sin frånvaro med att skicka våldsamt erotiska brev till henne. Eh, och, och Sen tar han hem henne från, Be från Paris och placerar henne mm. efter tio dagar hemma så sitter hon på Beckomberga. Redan efter en dag så har hon diagnosen schizofreni. Mm. Och Det vet man ju redan på den tiden att det var omöjligt att ställa en sådan allvarlig diagnos mm. så snabbt. Om han ville väl vill låsa ja, in henne? Ja, man, man kan ju misstänka det. åtminstone. Mm. För han har ju andra i kvinnohistorier. Han gifter om sig mm. också när hon är placerad där. Men hon blir ju låter det som bara sämre och sämre, där. även om hon skriver eller målar. Ja, hon... och skriver. Alltså, de gör ju det inom väggarna. Ja, Hon, hon målar <laughs> så, under korta perioder. Hon har eruptioner och så, av målande och sedan är hon ju utanför Beckombergas väggar under en tvåårsperiod. Mm. Men sedan så blir hon ju inlåst på nytt, och det är inlåst fram till sin död. Men hon är ju också en diva. Eh, som jag tidigare beskrev mm. Agnes von Krusenstjerna så alltså är eh, Sigrid Hjertén en diva i den meningen att hon, eh, hon är argsint, och hon är aggressiv och hon är utlevande. Eh, men hon är också väldigt självmedveten. Hon älskar att uppträda i vackra klänningar och med matchande hattar. Och det unika för de här tre damerna är, är eller mina tre fall, är ju att de får behålla sina egna kläder. Och därför att de, de är privilegierade. De är divor där inne. Ja, de är divor, kan man säga. Och hon, Sigrid Hjertén är ju en diva i den bemärkelsen att hon, att hon lägger patiens och sitter och läser DN och, och för politiska diskussioner. Men jag tror att anledningen till att ingen bryr sig om henne... jag menar Hon har ingen enda läkare som engagerar henne. till skillnad från de andra mm. Nelly Sachs har ju en läkare mm. som engagerar sig väldigt varmt i henne. och väldigt nära. Men ingen engagerar sig i Sigrid Jartén. och Det tror jag att, att det är just på grund av att hon beter sig så... Så förbjudet för en kvinna mm. att bete sig. Är det här också sexuellt utlevande ja. och, och Ja, och... Precis. Om, om man tar, eh, Hon blev också lobotomerad, och den ja. misslyckades. Ja. Inför och hon dör historia. i en lobotomi. Ja. Hon dör det. Och, och idag så finns det ju mediciner som kanske hade hjälpt henne ja. på ett helt annat sätt. Nelly Sachs, som får Nobelpriset 1966 eh, hon, hon är anorektisk och väger nästan ingenting. Hon, hon har en helt annan... Persona, på något sätt. Ja, det har de verkligen. Och hon, hon får ju äh, diagnosen paranoia mm. alltså när hon hamnar på och Det är ju sent i livet. Hon är ju rätt gammal då, eller vad vi idag skulle kunna beteckna som. Ja, gammal. Men... Äh, äh, och hon samspelar också med sin diagnos. Det är ett bärande resonemang i den här boken att, mm. att jag beskriver hur de här alla tre patienterna samspelar med de diagnoser som de tilldelas. Man, man, blir lite, man funderar ju då, genom hela boken gjorde jag, att eh, vad, vad är normalt och inte normalt. Ja. För att vara kvinna, med den här läggningen som de har... att De vill ta plats, ja. komma ur den här ja, de kostymen ja. Ja. och vara som män ja. har alltid fått vara. Ja. Var det här, inom de här väggarna, ett, en möjlighet för dem att få vara mycket mer? Ja, jag tror att det var det. Det tror jag verkligen. Och jag, menar, jag resonerar ju i, i termer av... att Jag räknar upp tre typer av berättelser som man kan lägga de här ödena i. Och det ena kallar jag för medicaliseringsberättelsen och det andra kallar jag för jag offerberättelsen. Mm. och då gör man ju de här kvinnorna till offer. Och I det första fallet så bestämmer man vilka de är utifrån deras diagnoser. men Sen lägger jag in ett tredje perspektiv, som Jag, kallar för mm. och då, och jag betonar ju verkligen att, att inom de här ramarna för sina diagnoser –så kan de förvandla eh, diagnosen till ett, en spelplan. Eh, och De kan vara... Eh, Liksom verkligen medagerande eller iscensätta sina, sig själva inom de här ramarna. Som, som inte gör. gick att göra någon annanstans, låter det som. nästan. Ja, och jag tror att... Alltså, mentalsjukhuset, man Vi har ju en bestämd bild av mentalsjukhuset som något väldigt obehagligt och hemskt. det det är klart att det var Man, man får ju inte glömma de aspekterna. Men jag menar för vissa fungerade det som ett hem, mm. och för andra just som en spelplan och för en tredje grupp upp som en, som en trygghet. Och Nelly Sachs är ju ett jättebra exempel på det här att eh, Beckomberga gav henne trygghet. Och hon kallar det en nåd att få vistas på Beckomberga. Och hon kallar Beckenberga för det gudomliga Beckenberga. Hon är och, så tacksam för att få vistas där. För hon där. blir också periodvis mycket bättre. Ja, också, och hon behandling. är högt produktiv under sin period på Beckenberga. Mm. Hon skriver ju de diktsamlingar som man tror åtminstone, det har jag inte kunnat bekräfta, men man tror att det var de som gav henne Nobelpriset. Mm. Och de är helt annorlunda än, än hennes tidigare diktsamlingar mm. som är mycket mer formellt strikta. Nej, den är oerhört läsvärd tycker jag din bok om den, den sårade divan. och Tyvärr så får man ju en, också en känsla av att så enkelt är det inte att det var då, utan det händer nu också fast det kläs i helt annan kostym eller andra former. Så kände jag. Eh, det är tufft att vara kvinna men man ska alltid försöka komma ur den där uniformen på alla sätt. Mm. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Läs den här boken.